Typ. Jag kommer på posten nästa vecka. Apropå det. Har du hört när jag skickade... vi går mot sjukhuset. Jag skickade ett vykort från Spanien till... Så jävla bra. Som frågar mig... Ja, någon gång varje dag typ. I första veckan eller två. Om det hade kommit fram. Till slut, var det en månad? 30 dagar tror jag. En månad senare. Vi räknar ut att jag hade gått och promenera hit med brevet. Om man gick dygnet runt så kunde han ha gått ifrån Spanien ner till det upp till Umeå. Det är sjukt ju. Det finns Observatory, ska någon av er gå på den? Lompa, du har folk bredvid dig. Ja, jag vet. Gå mot Observatory. Det är folk som ser här i närheten. Konan, det är en sån kille som kommer bakom dig. Ja, jag ser den. Mest södra här i byggnaden. Han trang in i våningskåken. Det kommer en till kille hit, Morgan. Vart är han? Landa söder än din. Till. Kommer en kille. Åh, nice. Jag vill läsa loggen. Det. Han kommer in till dig nu. Han har inget fönster. En till shotgun kill. Jag vill läsa kill-loggen i. Det var, du fick sista var en kill. Jag fick allihop. Jag fick en bra. En av dem hade en 416. Jesus. En av dem var på väg in till mig. Precis då plockade upp en 416. Han bara, yeah, no. I'm gonna take another house. Det fanns inte så mycket här. Ja, lite healing. Ligger extra AKM här. Har du lust att ta den om du kan? Sorry. Eller vad har du för vapen, Sari? En double berry shotgun. Ska ta AKM. Springer ner med nästa hus länge. Vilket tag ska vi? Vi ska nordväst. Jag bara fortsätta norröver. Vi behöver en tactical stop. Extra level 4 backpack. Höga kåken har jag kollat någon. Okej. Okay. Men du måste ha hittat någonting bra för att du är kvar där i 100 år. Nej, jag hade bara ingenting att plocka upp. Du hade inte tagit den här som är bredvid mig. Jag har varit inne i båda de där. Så det borde vara rensat. Den här var inte rensad. Nej, de sprang direkt på mig. De bara, vi kan överväldiga honom. Och Jesus, en till M416. Trevligt. Och en pan. Men du, den där dörren vill jag inte gå in igenom igen. Har du rätt att det fanns en pan här? I heard and I'm coming. Don't come on me. Come on me. Och ingen som har hittat en UC-stock eller en UC... Det ligger massor med så här extended quick draws här. En sån. Jag kommer dumpa 14 typ compensators och shit i ett hus nu. Vi är på väg nu tror jag. Nej, vi har ett litet husbrev om inte du tog det. Nej, no, det är orensat.
Har du grejer till en M416? Ingen stopp. Okej. Let's go. Jag har en extended mag. Nej, den är inte alls det. Jag har två quick då. Jag har en flash här. Det var den. Jag har en mantad. Jag hade redan två, så jag hittade en tredje. Två backpack. Jag har inga sikt. Jag har level 2 backpack. Jag har en level 1 backpack. Hur många kills har ni? 1000. I suspected as much. 1000 miljoner. Vi har en bit att ta oss, I know. Vi går mot Gatka och typ struntar. Yes. Det brukar ibland stå en bil här nere i den här gully, eller vad man kan kalla det. Mm. Någonting nära. Hitta AKM. Så jag tar den. Titta, där står den US. Rakt framför oss. Skottloss en Gatka. Där, okej. Okay. Yeah, that explains why I didn't see it. Go. Okej, okay, stoppa kulor eller vapen. I don't know where your sniper. No. Okay. Vi tar med två husen. Ja. Yeah. Och sen bränner vi upp mot shooting range. Till den där husen på norra sidan tror jag. Det var en skott i Gatka. Sätt, och sätter du ett kryss här uppe någonstans. No. Vägen. Här uppe. Jag vet inte vart du vill ha markören. Titta på kartan. Så. Här. Här är det alltså gul först. Oh crap. De här husen är ju oftast folk. Nej, mina. Till level 2 backpack. Ja, level 2 backpack. Kom. Hej buddy, vad tycker du att det är? 762 plockar upp mer för mig. Åh, en level 1 väst. Saknade du den? Ja. I just killed. Hej! Det är lite ljud av det. Let's go. Nu tänkte jag grön. Gul är bro. Fast du behöver fan inte veta så. Nej, jag hittar ganska bra. Mm, det kommer ju komma folk från Georgia på honom, men inte om redan har kommit hit då. De ligger förmodligen i närheten av en bro och skjuter på oss. Var det något drop mot Georgia på? Vi hoppade ju nästan så långt ut. Ja just det, det var en grupp som gick vidare.
fordon ska vi, you know. Ja. Jag har inte oändligt med ammo. Har du inte det? This is strange. Ammohack.exe. Till fan här uppe. Oh my, if I do. I övrigt inte mycket. Ja, den här loten sög lite. Jag två level 2 västar. Eller två level 1 västar på varandra. Jag droppar en flash här i det här. Ska vi dra vidare? Yes. Det fanns soppa, men jag vet inte om vi är i. Nej, vi klarar oss på det här. Går ni hit? Det kan vi göra, det är en bra idé. Died from falling. Han gjorde en Morgan i en båt. Eller en bil. Crate till höger, crate till höger. Våga någon. Ja visst. Jag tog bara en arm. Get in. Åh. M24 med 8 gånger. Snyggt. Och en level 3 armor antar jag. Yes. Jag vet inte riktigt att titta på det. Annars hade jag haft en level 1. Kom till. Oh. Wow! Jävlus. Precis. De skjuter på oss, Ganska nära. Får vi befästa oss i huset här då? Vi tar nästa ut. Ja. Vilka hus ska vi ta? Ska vi ta de höga på södra sidan? Ja, det är bra. Eller är det ett högt eller två? De här två är det. Tre våning så är det två. Jag tittar på tre år. De kommer in. De stannar. En nere. Jag är knockad, men jag fick inte ner någon. Men de är träffade. Stäng dörren. Jag ser ingen. De sprang in i huset som är rakt nordöst om det, här, om det vi är i. Shit, jag fastnade. Bra, jag sitter fast. De är öster om oss. Jag måste dra en. Såg just någon. Jag sitter fast där, så jag kommer att försvara er så mycket jag kan. Good stuff. Ingen skift när du lägger det eller någonting? Nope. Fuck.
åker. De är i huset. Jag vill passa den där ute här nu. Han är utanför på backen vid muren. Vilken sida är norra? Norra. Där, han har level 3 hjälm. Träffar han? Jag vet inte. Vinkeln var precis ultrasunken. Jag ser förbi ett jävla spröj. Nej, jag sätter dem i spröjsen allihop. De kommer mot dig. Mogge, en passerade dig. Jag såg det. Han sprang runt i gula huset. Han kommer ut på din sida, Blompa. Okay. Jag tål inte så många träffar. En kille nere. Var det han som var på din sida? Ja, det var det. Han västerut och död. Han blev restad igen, antar jag. Nej, död. Ja, vad bra. No chance. Jag sitter i alla bandage jag kan hitta. En kommer runt här nu, vid mig. Okej, titta. Han springer förbi mig. Jag såg han i muren. Shit, han träffar mig bra. Träff. Han har snipers, jag är bra. Jag har snart slut an. Tog han i huvudet. Kill. Insta-kill. Check. Okej, dags att komma ner och ta plock saker. Jag behöver hela. Vi måste köra in med bilen här så jag kan hoppa in i den, tror jag. Roger that. Right. Skott. Wait, what the? Vad var det? Jag vet inte. Andra sidan gatan, tror jag. Spana, Morgan. Kan du komma in i bilen hit? Jag ska se. Försök hålla utkik i alla fall. Ja, jag gör det. Närmare. Backa in. Nu ser jag inget. Jag backar rakt. Nej, du måste svänga mer åt inåt. Närmare muren? Ja. Mer. Så. Mer. Fortsätt backa. Tack. Wow. Thank you. Okej, nu vill jag gå och loota. Jag killar det 416. Den här är Gar 98. Jag tar den. Okej. Okay. M16 S. Hur många kroppar vi hittade då? En här. En här. Lompa en. Det är två. Hur många var de? Tre måste de ha varit då. Andra killen tror jag gick över gatan, eller över vägen. Ja, men den här killen sköt var insta-killed, så what? Tre var det. Jag vet inte. Jag får inte ihop räkenskaperna här. Jävlar. Fan. Vart tog de där? Vi är ju inte i zon. Här ligger det ett litet. Ja, han har vi tagit. Jag kan ta. Det fanns ju oändligt damm och kvar i försök. Här är den andra. Han är den tredje.
Jag såg inte vad Blue Zone. Vi måste dra. Jag har ingen ammo till SKS. In i, men SKS ska vi, jag har ammo för det. Det är lugnt. Jag kan bil, bil, för bil, bil. Sätta. Ja, vart är bil? Okej. Okay. Annan bil. Okej. Okay. Ska vi se. De husen. Ja, de ligger dåligt till. Här kanske. Nej, nej, vi går bara precis in i zonen, tror jag. Utan två gånger från SKS. Där är inte en bra plats. Nästan inga heals alls. Där är inte en bra plats. Ja. Ni måste ha läskor och saker. Jag har bara en läsk kvar. Bilen rullar iväg, bara så att du vet det. Okej. Okay. Jag har en läsk och sex bandage. Okej, never mind. Jag har ingen hjälm längre heller. Jag har. Vad behöver du? Har du bara hjälm. Jättemycket läsk och saker? Där. Jag har mer, men jag vill inte stå still. Nej, det är lugnt, lugnt. Bara så att man har en eller två liksom i slutet. Vi ska söderut, 300 meter. 400. Hang on, skottlossning. Och det var skott. Ja, det var sydväst, va? Mm. Det var mer syd, söderut. Ja, det är rakt söderut härifrån, 195. Ser ingen. Ser ingenting. Det är långt bort dit. Jävla fond. Ja, jag ser en kille skjuten. Avstånd. Jättehögt uppe på en kulle. En kille springer upp och ska hela sin kompis, tror jag. Eller ner springer han. 195, nej, ja. söder. Han har 8 gånger. Han är 8 gånger skadad 2. Mm. Hur klart ni har. Jag råkade skjuta bilen. Yes, I saw that. I chose to be nice and not come. Högt på kullen, träd, mellan två träd, en kille. Han ska rösta sin kompis där. Crap, vad svårt att se. Vad är det för riktning? 5 grader höger om söder, tror jag. Det är det samma trädet som är inte så jävla långt. Han dog, va? Nej, han kryper. Mellan två träden. En sekund, nu. In i bilen. Go. Spring inte runt. Det är rätt. Du måste sluta springa runt, alltså. Det spelar ingen roll vilka dörr du går in i. Jawohl. Den här kullen kan ju vara lite bättre positionerad. Det innebär att det är fortfarande. Jag tror inte det. Bort från fältet någonstans. Kan vi komma till någon kant av berg? Det blir svårt där. Bilen. Håll utkik nu bara bort. Grå byggnad rakt fram. Då går byggnaderna. Rakt 165. Han är inne i huset nu. Mhm. Vilket av husen? Det närmsta, tror jag. Ja, det är på höger så igen. Pickade du mur? En kille sprang ut igen. Jag har 2 stycken ute nu. Nu springer mot bilen, så inte det. Jag tycker bara skjuter rakt på, men jag ska träffa ingenting. Jag sätter om sikte bara inte. Fanns det mer ammo någonstans? Som någon som hade för mig? 72, jag har... Jag har 20 plus 3 nu, jag behöver inte... Jag droppar 50 här nu. Jag har 70. Såna har jag 79.
bensin på stationen måste vi. Ska någon ta upp det sista eller ska jag ta det? Jag tar tillbaka. En på. Var kör du folk? Samma ställe. Okej. Okay. Jag har inget vision på dem. Ställ dig inte upp. De pickar samma hus. Lite höger med huset. Ja, till höger med huset stämmer. Bakom buska. Helvete vad så. Jag tror jag träffar honom där. 30 sekunder. Du, det är någon som pickar. Träffad. Mitt emellan husen pikat. Det var sjukt svårt att nu se. Nu stänker vi. Du, vi har dropp hoppa höger. In. Ska du köra? Nej. Köra. Ska vi se. Deras bil är på höger. Det där är en dropp. Det kommer nyligen. Det ska man. Vad tror du om gas station? Det är svårt. Ja, men de är här redan. Okej, okay, det ska vi inte vara där. Sjukt det. Dra handbromsen. Sätt i bilen igen och dra handbromsen. Det är en 8-gångerskåp här. Får vi slå på tid för det? Rakt southwest, kille topp på berget. Träffa honom, men han knockar mig. Vart ifrån? Samma kille, han sa att jag stod på berget. Jag satt den i pannan på honom, så sköt han ner mig. Ticking out. Ja, men sits det, ja, nu gick du bort. Det är utanför zonen, typ. Mm, jag vet, det är därför jag försöker gilla dig. Right. Du gick utanför zonen, eller utanför. Jag sätter in mig alla mandat. Nu skjuter de tillbaka med arga där uppe. Det där är från bensinstation. No. Det är jag. Uh-huh. Den som skjuter på oss från berget. Han vart arga. Han sköt på träffan. Mm. Jag sköt han också. Fan, kan det vara 15, 14 som... Ni måste röra er, grabbar. Mittåt. Jag är inne i sömnen. Okej. Okay. Jag ska. De som är bakom oss då? De dog nog i sömnen. Hur rann inte med hit? En first aid och lite pills. Ingen first aid, en läsk, lite bandage. Det är bara att få köra sig. Oj, där var det någon nära. De är här uppe i den sista kommunen. Han tar en smoke. Slänger alla granater jag har. Vi måste ju upp dit också, fuck! Spränger bilen. Too late. Jaha, det var du, inte Morgan. Nej, jag ville spränga. Det är 6 kvar. 3 andra, det kanske de sitter med sin macken då, eller? En bakom trädet där. Var är det där? Rakt söderut, på andra sidan vägen, bakom ett träd. Okej. Okay. Jag börjar lubba runt vänster då. Han är död vid berget. Det är trädet, han är död. Nu är det 2 kvar.
inne i den här tror jag. En till, en till. Yes! Yes!